Kemuri idag då. För pappa reste till Tokyo i 3 dagar. Så ja, du kan komma när som helst. Du, det är inte rätt att få en resa ifrån dig på bursdagen din. Ja, jag vet. Men, det är bara du som kommer då. Så. Ja, för vi har så många andra vänner. Ja. Oh shit! 3 minuter snart färdig, vi måste uppåta på skolan. Åh fan. Lilla! Kom här! Hjälp mig lite! Kom här! Jag måste stoppa mamma och köra på butiken. Ja, du vet. Ska jag hjälpa dig eller något? Men det där vet jag har gjort många gånger för så jag grejer det själv. Inte öppna gaven för det kommer senare då. Ni snackas. Fan, sträger du? Det är från politiet. Är du Nikolaj Pedersen, kompisen till Vildeberg? Ja, har det skett något med honom? Kan jag få komma in för? Ja, självklart. Ja. Har det skjedd noe med henne? I dag i 4-tida ble Vilde påkjørt av mora og onkel i det hun prøvde å stoppe henne fra å fullkjøre. Kødde du nå? Nei, mora til Vilde sa at du var den nærmeste personen hun hadde, og ville at du skulle få vite det først. Du skal ikke kødde med sånn. Det er jævlig dårlig gjort. Dette er jo ikke noe spøk. Jeg er veldig lei for det. Det finnes folk som kan snakke med som kan hjelpe deg. Ja, takk for at du fortalte meg. Nok en gang. Jeg er veldig lei for det som skjedde. Er det noe du trenger, eller?